Hej, Emil från Skistart. Jag tänkte bara lite snabbt visa hur man tar hand om sina rullskidor. Tänk på att spola av skidorna med vatten, gärna efter varje rullskidspass. Så förlänger du livslängden på grejerna. Håll det fräscht. Det finns ju grus och skit efter vägarna som äter sig in på ställen där det inte ska vara. Så spola bort det. Tänk också på att när du gjort det så håll skidan torr. Låt den torka och det är fukten som är lite boven som kan ätas in i hjullager och sånt där och förstöra helt enkelt. För att få av ett däck på rullskidan så använd en tias nyckel. Det är standard på de flesta rullskidor. Inga konstigheter, bara skruva upp muttrarna med dem. Avlägsna axeln. Ta loss hjulet. Så har du fått bort det. Så får man knacka bort kåporna här på sidan. Då har du ju hjullagret som sitter här då. Det sitter två hjullager per hjul. För att få bort dem så kan man använda axeln på som hör till hjulet. Lägg den mot på kanten på nedre hjullagret. Knacka bara till. Så kommer det ut. Det man kan göra i en service av rullskidan och däck är att man kan med en bladkniv så kan man ta bort dammkåpan här som sitter på lagret så att säga. Så kan man lyfta bort det. Då har du själva lagren här. Och där kan man fylla på kulolja. Sen är det bara att klicka dit dammkåpan igen. Alternativt kan man behöva byta lagret helt. Finns det lösa att köpa. Lägger man bara dit den igen. Här har jag ett specialverktyg för det då. Som förenklar processen, men tryck fast det. På med alla delar igen. Tänk på att dra åt muttrarna också så att grejerna sitter. Framdäcket. Samma process kan man göra med bakdäcket. Då är det en 13 i nyckel. Ta bort, gör samma process. Svårare än så är det inte.